Magnus Persson, MFF-tränare, och seger med 3-1 här hemma mot Brommapojkarna. Visst var det ett skönt besked att få? Det var det verkligen. Vi alla MFF-are. Spelarna inte minst, som jag har haft en tung tid här efter Djurgårdsmatchen och även innan dess då, utan seger på 3 omgångar. Så idag fick vi prestationen, vi fick attityden och vi fick segern också då. Och det behövde vi verkligen. 3-1 var nästan i underkant, får man väl ändå lov att säga. Vad tycker du om vårt spel och de chanser vi skapar? Ja, men jag tycker det är ett ganska, ganska bra spel. Alltså utifrån den situation där vi var, där det lätt kan bli lite krampaktigt. Och det finns alltid en risk att spelare gömmer sig. Och det var ju mycket det vi hade pratat om. Att nu gäller det liksom att spela ut och spela mer framåt direkt. Och liksom skapa chanser på det med den intensiteten. Och det tyckte jag verkligen vi fick idag. Så att spelet var rätt okej. En god grund att bygga vidare på, så kan man säga. Du sa några fina ord om kapten Rosenberg här på presskonferensen. Han klev fram med 2 mål. Vad säger du om hans insats? Nej, men väldigt stark. Han har sett pigg ut och han har framförallt tagit steget fram som kapten i träningen upp till den här matchen. I hela liksom sin aura och attityd som vi alla känner väldigt väl till. Men det är väldigt härligt då. Vi behövde den verkligen nu. Och att han går först helt enkelt. För han får med sig väldigt många av de andra spelarna med den attityden. Och sen så är det såklart extra skönt för honom personligen att han får smälla dit 2 bollar själv. Hur skönt är det att vara tillbaka på vinnarspåret? Nej, men absolut. Det är ju därför vi håller på med det här. Det säger väl alla. Men i MFF är det något speciellt. Och vi har varit vana och... Jag har inte varit här, det är min andra säsong, men jag har ändå varit med om väldigt få förluster och väldigt många vinster. Och det är klart att det blir en onaturlig situation när vi inte vinner och man mår inte bra helt enkelt. Så det känns betydligt bättre efter den här matchen. När vi gjorde 2-1 så är det nästan ut som Berang Safari vände sig mot dig och jublade. Vad kände du i den situationen när vi tog ledningen igen? Ja, det vet jag inte om. Jag uppfattar inte så, men han var... Alltså, det var viktigt för alla det här. Alltså det fanns mycket, jag pratade mycket om det här liksom, att verkligen leva i den här matchen. Och det här är liksom vårt liv i det och att ta fram den passionen. Så att det inte bara är rätt, och det har inte varit. Men känslan har ändå varit att jag tappat den där liksom riktiga, ja, kanske passionen för det i alla lägen. Liksom, och hur viktigt det är för oss för att vi ska helt enkelt få må bra och få glädje alla som håller med. Det är därför vi håller på. Så att, nej, det var väldigt härligt att sätta den ganska snabbt ändå 2-1. Härligt. Vi håller där för stunden och så tar vi med oss den här härliga vinnarkänslan in i nästa match. Tack Magnus. Tack.